Hallå allesammans, swish of fifa här! Och välkomna till episod 3 om min Royce Road to Glory, hund, Vägen till 100 mål. Ni får kalla det vad ni vill. Men som ni ser, vi får Royce ett pack och ni undrar kanske varför. Och Det är bara för att eh, jag vill bara visa för er, för att få får ett par som skriver i kommentarerna att, att de kanske inte visste om jag fick Royce ett pack. Så nu vet ni det. Jag fick han ett pack och eh, eh, jag, man kan inte riktigt se vilket datum eller någonting, men som ni ser så fick jag honom i ett pack och det var riktigt nice, andra gången på FIFA För Förra var ju på ett gratispack Men eh, i det här episodet så eh, kommer vi spela tre matcher som vanligt i division 9 Och eh, som ni ser här, så möter vi ett ganska dåligt lag faktiskt för, för att eh, man tänker det här är säkert ett bra lag Men jag har mött mycket värre i division 10 och det är ganska sjukt för att ja, det är ju division 10 Men Louis Gustavo, jag vet inte vad han håller på med, gör en dålig chip och eh, Det var ett stort misstag av mig, men Ramos jag tror det är hans andra match han gör sitt andra mål, eller tredje, jag kommer inte riktigt ihåg. Men eh, Ramos som faktiskt fick en uppgradering på FIFA eh, för att jag har kommit uppgraderingar ganska länge sedan nu. Men han fick en uppgradering till 78 overall och hans inform blev 80. Så jag vet inte om jag kommer kunna köpa honom för att han kommer inte ut för en Pax förrän team of the week har ändrats. För han är ju i team of the week just nu. Eh, när jag spelar in detta. Men eh, snart kommer han inte vara det. Eh, så det kommer vara riktigt nice jag hoppas inte att det kommer kosta så mycket så jag kommer nog sälja min 76 overall version och sen köpa hans 78 bara för att det blir bättre så för att han har bättre shooting, så för 68 71 och sånt. Och sen så var det, jag tror det var ett panda att spela också, det var... Den största förändringen var Suarez B88 och jag tycker han förtjänar det. Jag, jag fattar inte riktigt varför han inte var i början av FIFA. För att jag tycker verkligen att han förtjänar det. Han var... Han var helt klart den bästa anfallaren i Premier League, enligt mig. Eh, kanske direkt efter från Persie, men jag vet inte. Men så jag säga, jag leder med 2-1 och jag gör en dum, dum tackling. För att jag tänkte han gör mål där, men jag vet inte om han skulle göra mål och... Eh, det blir gult kort på Konko och han får en jättestor chans att göra 2-2. Och det är precis det han gör, han går vänster, jag går höger. Negredo som faktiskt är en riktigt bra och snabb anfallare på riktigt faktiskt. För att jag vill bara säga det att... När jag såg Negredo första gången eh, bara på FIFA så jag tänkte jag han är den där sega spelaren som gillar att nicka in bollen om man säger så. Till med Lorente, men han är ungefär tvärtom. Han är väldigt, väldigt snabb och väldigt stark och han, han har alltså, han har varit utöver mina förväntningar eller vad man säger. Men vi vinner den här matchen då, 3-2 och sen ser vi att vi har fyra vinster, en över två förluster, vilket är helt okej. Okay. Och vi köper Cuardado, eh, högermitten från Fiorentina och han är en väldigt bra spelare och har använt honom ganska mycket. Det enda dåliga med honom är att han har ett riktigt dåligt skott. Men får han till den så blir det ett bra skott ändå. Men som ni ser, det här var ett, ungefär ett lag jag möter i varenda match med Özil, Gomez, väldigt bra spelare. Men Royce får kanske... Jag vet inte om han förtjänar straff där, det var ganska dåligt eh, domslut tycker jag. Men jag klagar inte och Weiden får på gult kort för man kan inte få rött kort eh, på ultimate team med mållaktan. Men en fin straff åt höger och fyra mål som ser där i högra hörnet har han gjort, Royce. Och vid tredje episoden har han gjort fyra mål och jag tycker det är faktiskt helt okej. Okay. Han kanske inte gjorde som Zlatan, han hade ungefär 20 mål efter två episoder. Men det är helt okej okay då. Och så ser jag Royce väldigt fina skills, skjuter, bra räddning. Quadado slår in den men det blir blockerat av eh, Schmelzer. Så jag gillar faktiskt Royce med att eh, kunna göra sig, Inte, inte glidtackling, utan skills och sånt. Så ser jag att han skjuter igen, han får väldigt många chanser i varenda match att spelar med honom. Han är alltid med i spelet och eh, det är det jag gillar. Han har väldigt många skott, man brukar inte göra så jättemånga mål faktiskt. Men han gör faktiskt ett andra mål för dagen i det 19 minuter och det är det andra målet i matchen. Och Vi vinner faktiskt med 2-0 helt enkelt, två mål av Royce och det var 5 mål nu efter tre så vilket är riktigt nice. Och att se Royce göra mål på, på nick, det är inte det vanligaste. Men så ser, vi mötet riktigt, riktigt op Det enda dåliga med hans lag är att han har Alex och han har bara 50 pace. Men han har Cavani och jag tror jag sa att jag fick Cavani ett pack och sa att han var dålig. Jag menar att han, inte att han var en dålig spelare, eh, för att, som ni ser gjorde han precis mål och han är riktigt bra. Utan det är att han inte går för så mycket, det där För han är dålig i pack opening set eller man säger, Då är han ganska dålig för han går inte för någonting. Eh, han går bara för 3000, det för tjänaren tycker jag inte. Han borde egentligen gå för 2030, för han är ändå 87 overall och man förväntar sig mer. Men Menace, eh, fint skott, bra räddning av min målvakt, eh, bra räddning av Handanovic. Och ni kommer se snart några episod att Handanovic, jag vet inte om jag måste sälja honom för ibland är han hur grym som helst och ibland gör han jättestora misstag, ungefär att han knappt kan ta bollen, jag fattar inte varför. Men så ser, Quadado fallen i boxen och eh, det var en straff, det var en solklar straff enligt mig. Eh, för att det var bara en ful tackling av Alex. Och kommer betet, kommer Royce göra sitt sjätte mål, fin straff, stenhårt i krysset. Väldigt fint mål. Och sen har jag också en fråga. Det är att det är två Champions League matcher idag, det är onsdag och det är riktigt nice. Det är Arsenal mot Bayern och vi får se hur det går i den matchen. Och sen tror jag det är AC Milan mot Atletico Madrid, jag är inte helt säker. Men skriv gärna i kommentarerna hur ni tycker om Champions League igen. För att det är riktigt nice faktiskt. Jag älskar Champions League, det är roligaste turneringen. Men som ni såg där, Handanovic, jag vet inte vad han håller på med. Riktigt dåligt av honom. Men Ronny visar sina skills. Och Han kallas säkert inte Ronny på det sättet, men jag säger så. Och Han gör faktiskt 2-2. Eller 2-1, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Förlåt mig. Men jag tror faktiskt att det är 2-2. Yep, det blir 2-2, så oavgjort den här matchen. Och Vi kommer ha ungefär 5-4 poäng. Vi kommer ha 4 poäng i Division 8, vilket är riktigt nice. Men jag hoppas att ni tar det här episodet. och vi ses. Hej då.